söderort. Tja tja bloggen! Fy fan vad fräscht det är här. Förlåt. Vi är i Västerås. Och vi har firat Kambis. Kambis. Superfresh. Mr. Hairs. På väg hem. Superfresh. Och jävla fräscht det var. Nej men skit i det här. Vi tar en kebab nu. Nu är det kebab. Okej. Fatta. Bye bye. Hej då bloggen. Hej då.